Föreställ dig att du går på en lång vit strand. Och med dig så drar du ett ankare som sitter fast i ditt ben i en kedja. Efter ett tag så får du loss ankaret och du känner hur en stor tyngd släpper från din kropp. Förlåt. Satt inte ankaren fast med en kedja? Precis. Men snälla, avbryt inte sessionen. Alltså jag tänkte bara, hur får jag loss kedjan? Alltså, hade jag en såg eller använde jag någon annan typ av verktyg? Du fick loss det bara. Det spelar ingen roll hur. Ah, okej. Okay. Weird. Jag fortsätter. Du går längs den här stranden och ser en båt ligga i vattnet. Du hoppar i båten och börjar ro. Vadå, ska jag sno båten? Det är okej att ta båten. Vadå, tänk om en stackars fattig fiskare behöver den? Det är en övergiven båt. Ah, okej. Okay. Men säg det då. Ni ror båten och föreställ dig att dina armar är årorna. Okej, okay. Det blev det konstigt här. Alltså, vadå, är mina armar åror? Hur så här? Hur... Det är lite konstigt. Är det sci-fi meditation? Vad hände? Det var en metafor. Vadå, ska vi metafor? Jag kan inte rå båt på mina armar. Tack, Fia. Tack. Ni ror fortfarande båten och det landar en fiskmås på er axel och den viskar. Allting kommer bli bra, för nu är den här jävla idioten död! Ja. Förlåt, men det är därför vi gör det här, okej? Okay? För att bli av med den här stressen som bara ligger och trycker. Så då hittar vi tillbaka.